Men hallå, hallå, där är du ju. Hej. Men hej, hey. Det är du ju. Ja. Rickard. Precis, här sitter du och glassar och livet leker, eller? Ja, det är så fint väder. Ja, eller hur? Visst är det. Men du, jag uppfattar inte ditt namn. Jaha, nej, Johan heter jag. Hej. Marta, hey. Vi skakar hand igen. Ja, trevligt. Mm. Vad är din kollega? Nej du, jag vet inte. Han vill nog inte träffa dig faktiskt. Så att, han försvann bara. Johan! Men du, vad var det jag tänkte? Jo, hur känner du Rickard då? Rickard? Mm? Ja, jag är hans vårdnadshavare. Jaha! Vet, han är lite busig. Han är ju det, Han har ju en tendens att sno andras jobb, så man måste ju hålla koll. Jävla as. Men du ska inte med på lite after work på fredag på stad, va? Jag ska faktiskt gå på after work på challenge. Det är slager after work. Ja, just det. Ja, men dit ska jag med. Skulle du inte på stad? Nej, jag blandade ihop det där, vet du. Det händer så mycket hela tiden. Så det är så svårt att man blandar ihop alla namn och så. Så att, nej, jag ska faktiskt på challenge. Kul, då kanske vi ses där. Det hoppas jag. Ja, det börjar ju bli lite kyligt ute nu. Ja, men vill du ha värme, då ska du hänga med mig på Live from the Met på lördag i Akustikum. Ja. Det kan bli trevligt. Ja, det kan bli kul. Sweet! Men du, det börjar bli riktigt kallt så jag måste gå hem nu. All right. Jättetrevligt. Ja. Men vi ses i helgen då. Det gör vi. Mycket trevligt. Kul. Ha det så bra då. Detsamma. Hej. Är det så man gör? Johan! Johan!